göra den här sköna tixen. Och jag hade nog bra på gång. Ta det här också. Hej och välkomna på träning igen då. Idag är lite annorlunda träning. Stickoper är här. Hej, hej. Idag har vi tänkt att vi ska lära stickoper att hoppa tre steg. Ja. Och kasta spjut. Hörrni, sommarpeppar. Jag är i Djurmo på IP och håller på att värma upp. Jag ska pröva friidrott med Mats. Hej på er. Hej. Berätta lite om idrottsföreningen här i Djurmo medan jag kan andas. Djurmos IP-förbund. 101 år är vi nu i föreningen. Och vi har precis fått en nyrenomerad idrottsplats för friidrott. Det är jätteroligt. Det är väldigt fint här måste jag säga. Första och andra som man hoppar upp. Om jag hoppar upp med vänster, just det. Vänster, då ska jag hoppa även andra med vänster och så sista med höger. Mm. Så man, vi brukar säga så här, första, andra, landa brukar vi säga. Mm. Vilken långsam utveckling. Ja. Tack fan. Ja, vad roligt. Nu vet jag hur långt jag hoppar i fritid. Om man ska få andra att börja med friidrott, vad är då ditt, vad är det bästa med att hålla på med friidrott? Men det är kul. Du får lära dig många nya saker och du blir starkare i alla olika muskler. Mm. Du blir snabbare. Gött. Tack så mycket. Nu hoppar lite mer tre steg här. Där. Och så vrider jag 45 grader. Nu kan jag inte putta kull i sidled. Nej. Det är många som så här, bakre benen bakom. Man ska kasta sen, då hamnar jag så. Jag har ingen balans. Mm. Alldeles som en vanlig fotisättning vid ett steg, flytta 45 grader. Sen skulle du kunna känna att balans på bakre benen. Men när jag kastar, då trycker jag där. Den där bortre som ligger vid löparbanan, markeringen, 62-10, det är svenskt damrekord. Ja. Jan Szelesny, tjecken, han har kastat 98-40. Du får alltså skicka ut spjutet 30 meter ut i bostadsområdet. Ja, ja. Mm. Det är därför jag visade det, att kommer jag dit
så kan du aldrig skada det. Nej. Och vänsterarmen, det var det jag sa, man simmar lite. Jag håller på med de allra minsta. Det är titt på klocka och kråla. Ja. Tittar vi på klocka och så ska vi kråla. Väldigt roligt. Varför ska man få folk att börja hålla på med friidrott? Är det just gemenskapen? Ja, jag tror det. Gemenskapen och vännerna och de härliga träningarna. Jag ville komma ut på de stora tävlingarna. Ja. För att känna på det känns det som. Har du tävlat något hittills? Jag har varit på mångkamps SM. Oj. Och vanliga SM. Mm. Eller junior SM tror jag det är. Man får lära sig nya saker hela tiden och det finns mycket att göra. Hur ska man få fler att upptäcka friidrotten tror du? Ja, vi brukar ha läger som för alla barnen. Så då brukar de komma hit. Så kanske de hittar något nytt som de gillar. Kan man börja även fast man inte är ett barn tror du? Ja, ja. Det kan man. Är det bara att komma hit? Ja, det är bara att komma hit. Vilken ålder som helst? Ja. Har du någon målbild? Eller är det liksom för gemenskapen och för glädjen? Nej, mest att det är kul. Ja. Tre steg har fått prova spjutkastning. Alltså, det här var jätteroligt. Ja, men vad roligt att du ville komma till oss. Skulle vilja göra det här varje dag nästan. Ja, du är välkommen. Ja. Måndag, onsdag. Måndag, onsdag och alla är välkomna. Absolut, alla är välkomna. Varenda kotte. Fantastiskt. Jag kan bara rekommendera friidrott i Djurmo eller någon annanstans runt Siljan där ni nu håller till. Så att, stort tack för att jag fick vara med. Tack för att du ville komma.